Så, välkomna, välkomna allihop. Jag heter Erik Fugeläng. Jag har mejlat lite med några av er. Jag är museisamordnare på Riksantikvarieämbetet. Superkul att det är så många som är här. Det visar ju att de här förändringarna som vi har för personskyddet, det berör stor delar av museernas verksamhet. Och vi vet också att många som inte kommer vara här på plats idag kommer också se det som vi nu då filma och kommer lägga ut på webben. Och det har jag försökt vara tydlig också med både inbjudan och mejl att det kommer ske så. Och av den anledningen och för brandskyddets del så är det också viktigt att vi har bockat av alla som är med. Och nu vet jag att jag har säkert missat några som har slink in. Så det finns en lista på hörnet av skrivbordet här. Så om ni inte är säkra på att ni har sagt ett namn till mig och att jag har dratt ett litet streck, så i pausen så se till att ni får ett litet streck för ert namn där. Vi ska börja dagen med ett redigt pass om just GDPR och vad det innebär. Och jag tror också att Kerstin Sundberg som är konsult på vår juridiska enhet har också kanske fått in en del frågor som man kunde anmäla innan det seminariet som vi försöker beröra lite grann. Så jag lämnar direkt över till Kerstin. Mm. Tack. Tack. Ja, Kerstin Sundberg heter jag. Och jag jobbar tillfälligt här ett antal månader för att hjälpa Riksantikvarieämbetet med implementeringen av GDPR. Och jag har då tidigare jobbat som data eller personuppgiftsombud heter det på den tiden. Och med IT-frågor och så. Jag var verksam som stadsjurist i en kommun och hade de där uppdragen inom den kommunen. Och sen har jag hållit på lite där. Jag har en egen firma också nu så jag håller på med det lite grann där också. Så på den vägen är det. Och då ska jag då, tanken är då att jag kommer att börja med att gå igenom lagstiftningen som den är upplagd genom mina bilder här. Och min tanke var faktiskt att vi skulle ta frågorna samlade efteråt. Men är det så att det är någon som absolut har någon fråga, kort fråga som är anknuten till någon av bilderna, så kan vi väl kila emellan med den. Annars så tycker jag att vi tar dem tillbaka och jag gör en direkt föredragning av den kommande lagstiftningen. Och nu är det ju då som sagt efter lunch, klockan är 1. Så vi 2 tar vi väl en bensträckare. Det kan vara lämpligt. Många är trötta vid lunchtid. Och så. Så att då kör vi väl igång tycker jag. Nu ska vi se så jag kommer fram här. Där kom den. Vi ser här då alltså att vi har den lagstiftning som kommer nu som heter GDPR. Det är alltså en engelsk förkortning som har blivit, som är den som används i Sverige faktiskt idag. Men det är alltså dataskyddsförordningen på svenska. Vi har en historia bakom där. Datalagen kom 73 och personuppgiftslagen kom 1998. Och nu dataskyddsförordningen. Och sen har vi då en kompletterande lag till dataskyddsförordning. Men den återkommer jag till senare. Men det är så här att personuppgiftslagen som har gällt sedan 1998, den är i stort sett lik den här dataskyddsförordningen. Det är en del nyheter. Men kan man sin personuppgiftslag, så har man väldigt mycket, mycket, mycket nytta av det när man nu ska ge sig över till GDPR. Och jag har fått en känsla av att den här med personuppgiftslagen, det är och inte varit så väl förankrat. Och det har kanske inte varit så att man tyckte att det var så väldigt allvarligt, utan det är nog många som har struntat i det regelsystemet. Men det mesta som sagt i GDPR, det finns redan i personuppgiftslagen. Och sen är det då dataskyddslagen som en kompletterande, som sagt, lag till det här
förordningen och som vi stiftar här i Sverige och som också kommer att träda i kraft i maj. Den är dock inte så mycket nyheter i, så det kan vi återkomma till sen. Det är några smärre punkter. Och sen håller de på att arbeta på en lag med personuppgiftsbehandling för forskningsändamål. Den är bara på förberedelsestadiet, men kommer att komma. Och den kommer naturligtvis att beröra era områden väldigt mycket. Vad den idag innehåller går egentligen inte att redogöra för den är så på initialstadium. Då ska vi se. Här har jag då skrivit också, som jag har sagt, att den bygger på nuvarande lag med en hel del nyheter. Och vad det gäller, det är ju framsteg att man vill strama åt det här med användningen av personuppgifter. Det är alltså en högprioriterad fråga inom EU det här. Att unionen ska samarbeta kring det här och komma med det här direktivet. Och strama upp. Och det som jag också kommer att komma till sen, det är ju det att det kommer att komma sanktionsavgifter på ett helt annat slag än tidigare om man inte följer reglerna. Men det är naturligtvis syftet. Men det bygger på den nuvarande personuppgiftslagen. Och vi kan gå vidare, för det är det jag har sagt. Nu ska vi se här. När det gäller lagen. Den gäller då som ett brett, den har ett brett tillit som tror alla europeiska företag, alla myndigheter, alla kommuner, alla små företag gäller. Den minsta lilla frisörsalong, den lilla kiosken, den gäller alla. Myndigheter står där, företag, kommuner och föreningar och även vad heter det, vanliga privata företag. Det finns några undantag och det är då behandling av privatpersoner av rent privat karaktär när man sitter hemma på kammaren och skriver ett register över sina goda vänner. Det faller utanför det här. Och ej journalistiskt ändamål. Och det har det varit tidigare också, så det är inte något konstigt. Sen finns det då någonting som nu har vi diskuterat här när jag håller på med det här med ämbetet. Att det finns ju någonting som heter utgivningsbevis som ni säkert alla känner till. Och för vissa av de här registren och framförallt de här sociala plattformarna som finns. Det finns en hel del i vart fall inom Riksantikvarieämbetet. Där man då allmänheten lägger in uppgifter, gamla platser och såna här saker de tycker är värdefulla. Ett öppet forum, en social plattform där man lägger in lite av allt möjligt. Och det har man ju tidigare kunnat gjort med stöd av en paragraf i personuppgiftslagen som då handlar om harmlösa uppgifter och så. Och den är borta nu. Så det här med sociala plattformar har jag haft en del kontakt med Datainspektionen nu under de månader jag jobbat här och de säger att det ska komma ut en vägledning för hur det ska kunna arbetas med de här sociala plattformarna som inte bara Riksantikvarieämbetet, det finns ju andra ställen som har, men här finns ju en hel del på kulturområdet att man lägger in och så. Men i dagsläget är det något oklart att prata om det. Och för det försvinner ju som sagt genom den här paragrafen i personuppgiftslagen som är borta när det gäller löpande uppgifter om personuppgifter. Men som sagt, då kan man börja fundera på att ansöka om ett sånt här utgivningsbevis. Och då är förutsättningen för att få ett sådant, det är det som står uppräknat här. Och jag ringde och pratade med dem igår på den myndigheten och de säger att det där ansökningarna har tilltagit nu i och med det här nya. Det kommer fler alltså som försöker sig in på den vägen för att slippa
komma bort från GDPR, för det är det man gör då. Man klarar sig från GDPR. Så ska vi då gå till vad är en personuppgift? Ja, det ser ni här. Allt som går att koppla till en individ. Och det är då e-mailadresser, IP-adresser, det är adressuppgifter, det är bilregister, det är fotografier. Och det kan vara en byggnad. Om det är en särpräglad byggnad som man kan identifiera vem som bor där, då anses det också som en personuppgift. Och så går vi då över det som är en behandling. Och det ser ni här. Det är alla åtgärder som vidtas i fråga om personuppgifter. Exempel på det är insamling, registrering, lagring, spridning och samkörning. Så allt vad ni gör här i form av registrering, så är det med handling. Och det där alltså förekommer ju också det. Jag hade en diskussion med någon på Riksantikvarieämbetet om det här, att man plockar ju in, man får massa uppgifter från olika håll. I det fallet tror jag det gör det. Han hade ett register över olika tidningar och den biten och så som han fick in då. Och så, och då la han upp ett eget register över de han använde sig av och ville ha med på det här registret. Det var hans lilla grupp. Och då anser Datainspektionen att det är en ny registrering. Så ska man hårdra alltihop det här, då ska han gå ut och få samtycke av den här lilla gruppen. För nu har han lagt upp ett nytt register. Och vilket ändamål han har det för. Ändamålet är naturligtvis bara för honom själv egentligen, va? Men ska man hårdra det riktigt hårt, så är det på det viset. Och det är ju, jag skulle påstå, nästan till en omöjlighet om man skulle kunna följa den lagstiftningen på det viset. För jag tror att majoriteten av oss sitter ju naturligtvis egna små register över dem vi jobbar med och vilka grupper vi har och sig och så. Men så är alltså, vad heter det, lagstiftningen. Vare sig vill det inte. Sen har vi då några grepp kring det här. Och det är ju då personuppgiftsansvarig. Det är den som själv eller tillsammans med andra bestämmer ändamål och medel för personuppgifter. Och i det här fallet är det Riksantikvarieämbetet för alla register som finns här. Och personuppgiftsbiträden, det är den som handlar personuppgifter för en personuppgiftsansvarigs räkning. Det är IT-leverantörer, det är molntjänstleverantörer och så vidare. Och dataskyddsombud, det är en anställd eller konsult med ansvar för personuppgiftshantering. Nu har det ju varit så att statliga myndigheter har inte behövt dataskyddsombud, utan räcker med att de har anmält sina register till Datainspektionen. Men det är det slut med. Varje statlig myndighet ska ha ett eget, eller man inte ha ett eget, man kan vara några stycken som går ihop om ett uppdrag för flera myndigheter, men ska finnas och anmälas till Datainspektionen att det finns ett dataskyddsombud för myndigheten. Och det där tror du väl beröra er. Museerna är väl att betrakta som statliga myndigheter, så vitt jag förstår. Nej, jag försökte titta mig fram till det där. Och jag hittade inte riktigt det, nej. Jag vet i 17, är de inte tänkt så? Jag vågar inte svara. För jag såg den där frågan och sen har jag inte hittat svaret någonstans. Jag har inte hunnit prata med Datainspektionen om det. Men det är därför vi luskar vidare. Men är det många som är så i Sverige? Jag som inte kan museibranschen. Det är rätt många som inte är statliga. Okej. Okay. Ja, men då får vi återkomma när vi har fått mera klarhet i det här då. Ja, så ser ni här. Då ska man föra en registerförteckning. Det har ju funnits förut. Inget nytt från personuppgiftslagen. Och då är det bara att läsa i den.
Det röda har jag skrivit med det som är nytt i GDPR. Och de personuppgiftsbiträdesavtal som finns nu idag, de uppfyller inte kraven på nya GDPR. Så de här måste skrivas om, är det tänkt. Och jag har ju varit på några seminarier och kurser nu, och då säger de att det är hög tid att börja ta fram alla de där och skriva om dem. För de är så att säga, de överensstämmer inte med gällande lag den 25 maj om de fortfarande är i funktion. För det är betydligt mer som ska stå in i de här avtalen än vad det gjort tidigare. Sen är det då de här grundläggande principerna för själva när får jag använda personuppgifter. Vilka grundläggande principer är det för behandling av personuppgifter? Och då har vi ju då laglighet, vi har korrekthet och vi har ändamålsbegränsning, vi har uppgiftsminimering, korrekthet, lagringsminimering och det är integritet och konfidentialitet. Det här är alltså de grundläggande principerna för att man överhuvudtaget får behandla personuppgifter. Ändamålsbegränsning. Ja, det kan jag ju göra. Det är lite mycket som ska med här idag, men jag kan förklara dem här kort. Laglighet, korthet och öppenhet, det ska ju vara så att de naturligtvis ska vara lagliga. De ska följa en laglig grund och de ska vara sanningsenligt skrivna. Korrekt följer av det. Och de ska vara öppna. Ändamålsbegränsningen, den trycker man väldigt hårt på. Att när man upprättar register så ska man upprätta för ett specifikt ändamål. Och det ändamålet ska anges. Så man får alltså inte gå utöver ändamålet i den mån man inte redan innan man slöt avtalet skrev att det här ändamålet kan ändras och användas för någonting annat. Men ändamålsbegränsning trycker de väldigt hårt på nu. Den ska skrivas ut. Så har vi uppgiftsminimering. Så lite uppgifter som möjligt ska skrivas in. Och så korrekta, det säger sig själv, de ska vara korrekta. Och så har vi något som heter lagringsminimering. Det här att man ska inte ha, absolut inte ha dem kvar längre än nödvändigt. Och det är också något som GDPR och Datainspektionen, det kommer de trycka på. Och går de ut i sina inspektioner så är det här att få inte ligga kvar och skvalpa personuppgifter som du gör hos oss alla. Vi har ju massa naturligtvis i våra datorer för personuppgifter som skulle vara borta för länge sedan som vi inte har någon nytta av. De ska försvinna så fort ärendet är avklarat så man inte har någon mer behov av dem. Och så integritet och konfidentialitet är ju då att de ska vara integritetsskyddade och så att de inte kommer ut och så. Så att, men det är... Här kommer det som är grunden liksom för det hela. När kan jag behandla en personuppgift? Den översta punkten där, det är för att avtal med den registrerade ska kunna fullgöras. Och med ett avtal menar man det att man sluter ett avtal kanske med myndigheten om någonting. Eller museet, att göra si och så va. Då är det en grund för att man inte ska behöva ha samtycke i vart fall. Man ska försöka hitta de här första grunderna fram till det samtycke står sist. Men man ska försöka hitta de första grunderna för att tillåta behandling. Och samtycke absolut sista hand. Nödvändigt följande rättslig förpliktelse. Det är sådant som att betala in skatt. Bokföringslagen går utanför det här. Då ligger det helt utanför. Då är det naturligtvis tillåtet. Jag är ju tvungen för att som arbetsgivare betala in
personalens skatt. Så den ligger enligt ligger som en rättslig förpliktelse. Och sen har vi den skyddade med liv och död, kallar jag det där, nummer 3. Sen har vi någonting som heter en arbetsuppgift av allmänt intresse som ska kunna gå och utföras eller som ett led i myndighetsutövning. Och det är väl där mycket i vår verksamhet faller. Och där ska det då inte behövas ett samtycke. Utan det ska vara, det är då alltså man har sagt då att det ska då vara ett allmänt intresse, ska kunna utföras som ett led i myndighetsutövning. Och allmänt intresse därunder faller att följa, jag menar, i uppdraget här ligger att följa kulturutvecklingen i landet, och det finns ju en mängd föreskrifter och arbetsförordningar och den biten som gör att det ligger på myndigheten, att det är ett allmänt intresse att myndigheten och museerna förstås, ni som är här, ska kunna följa det här, va? Och då faller det in under detta, kan man säga. Då har man rätt att behandla personuppgifterna. Det är en tillåten behandling. Så man nu hamnar då upp under om 1, 2, 3, 4 från nödvändigt för ett avtal och fram till allmänt intresse. Det är alltså personuppgiftsbehandlingar där man inte behöver inhämta samtycke. Sen finns något som heter intresseavvägning, som har funnits också förut. Där har man då stramat upp det och sagt att det är inte någonting som myndigheter får användas av längre. Det är nytt i nya lagen. Och det är väl många som undrar vad det handlar om, men det är så att man har menat att att det är så en intresseavvägning, när man menar att myndigheters verksamhet ska bygga på förordningar eller på direktiv eller på den andra typen av verksamhet. Jag menar, allt är inte ordnat så, utan det ändå bygger på ett allmänt intresse som grundar sig på lagstiftning, förordningar och annat. Och då är det sagt att intresseavvägning får inte längre användas av myndigheter. Så då måste, ja just det, och så kommer samtycke. Och får man samtycke, då har man ju lätt för sig. Men det kan ju vara bra att försöka slippa. För det är naturligtvis betydligt mer besvärligt att inhämta samtycke i den mån det är en mängd människor med personuppgifter som ska fångas in. Men som sagt, det förekommer också naturligtvis i verksamheten. Där hade vi den då ska vi gå vidare till nästa. Det här med allmänt intresse, det här med allmänna handlingar och offentlighetsprincipen, det måste ju också ligga i det här. Ja, fast det faller utanför det här, vet du, den grundlag vi har, va. Så den behandlas ju på ett annat vis. Sen är det inte sagt, vet, att offentliga handlingar, det lämnas ju gärna, ska helst lämnas i pappersform, vet du, så att det är ju liksom lite skillnad där, va. Men det följer så, det är inte sagt att den här lagen ska inskränka rätten till offentlighet och sekretess. Nej. Den är starkare. Jaha. Där har skrivit rött. För nu är det hårdare krav på samtycke när det väl ska vara samtycke. Då är det hårdare krav. Det är då som ni ser, ni kan läsa själva. Det ska vara ett frivilligt, specifikt och informerat, otvetydigt viljeyttring. Och det ska vara muntligt skriftligt. Skillnaden är här nu, det är att det ligger hårdare på den personuppgiftsansvarige att bevisa att samtycke har getts. Att det ska bli svårare att säga så här, jag lämnar visst någon samtycke någon gång. Det går alltså inte längre, utan du ska helst ha en skriftlig dokumentation. Om inte det är inte nödvändigt juridiskt, men du ska helst ha det.
Och sen ska det vara, står det uttryckligen, ska vara lättbegripligt, klart och tydligt, ren svenska. Och så. Så där har man också stravat upp det att det ska vara. Och den ska vara som sagt specifik, informerad, otvetydig. Ja, det som ni ser där. Det står i förordningen. Ja, så kommer vi till det som kallas känslor och personuppgifter. Och där har vi ju då, och de ligger kvar som personuppgiftslagen, det är ingenting nytt där. Det är samma typer av känsliga personuppgifter. Och de får bara behandlas, de ska man ju vara väldigt observant på, bara behandlas som uttrycker samtycke, nödvändig behandling, frisa syster. Och sen är det några andra tillfällen står längst ner. Det är några undantag nu som ska visst in i den här nya svenska lagstiftningen som jag inte riktigt vet än. De vet väl inte riktigt själva än. Men så här långt så ser det ut så här ungefär. Så här långt ser det ut så ungefär så. Ja, sen kommer vi till det där. Som är nog en stora stötesten. För det är så här att även om det nu är så att man har rätt att behandla en personuppgift utifrån de lagliga grunderna vi pratade om, att vi har slutit ett avtal, vi hade gjort sig och sova, då föreligger det ändå en skyldighet att inhämta information om det här. Man ska information från, man ska lämna information till den som är personuppgiftsansvarig då, eller till den som lämnar sina personuppgifter. Och det kommer man inte ifrån oavsett, kan man säga, vad det handlar om. Och nu frågade jag häromdagen då hur det skulle gå till här nu då. Nu kommer den 25 maj om huruvida man alltså, alla de man har missat att lämna information under senare år här nu då, så finns det ett skäl, 73 tror jag det heter, till dataskyddsförordning som säger att man inom 2 år så ska man alltså gå ut och lämna information till alla som man har missat att göra detta. Och då sa jag att det är en omöjlighet. Det är ju liksom en total omöjlighet att helt plötsligt lämna in information till människor som har legat i något system och som man säger och så. Men regelsystemet är sådant. Sen vet jag inte om det blir så stora repressalier på det. Va? Men för det stora flertalet är ju det naturligtvis en omöjlighet att genomföra. Men principen är där. Inom 2 år så ska det uppdateras. Det ska skickas ut information till de som inte har fått det. Det ska, om samtycket inte är bra givet, inte på rätt sätt, då ska det göras om. Så, men information nu då, om vi går till det som gäller idag som framöver, så är det då att man ska ha en informationstext till alla. Det sa vi dem till dem där vi registrerade, där vi hämtar in dem direkt, och sen så har vi när vi hämtar in från någon annan. Det är lite skillnad, det är inte så stor i och för sig. Vad sa du? Den här 2-årsregeln som du nämnde, ja. Är det en övergångsbestämmelse nu när lagen är ny, eller kommer det alltid att vara 2 år? Nej, men du vet, de menar att nu ska inom 2 år ska alla anpassa sig till det här nya. Precis, ja. Och sen har man inte 2 år på sig. Utan nej, det är bara för då nu ska i det övergången. Vara klart, enligt dem. Då ska det vara klart, det kommer naturligtvis inte vara, om vi ska vara ärliga. Men så, är det, så står det i lagtexten. Här har ni vad som ska stå i innehåll, eller information, förlåt, den ska innehålla allt detta. Så den är helt ny. Den är mycket, mycket mer omfattande än den gamla informationstexten. Och den håller vi på så smått här inne nu på Riksantikvarieämbetet. Jag håller på och hjälper några. Och tanken är väl att jag ska försöka få ihop någon mall på något sätt. För som ni ser här så är det väldigt mycket uppgifter som ska med i den här informationstexten. Och det är alltså ganska nytt. Information fanns tidigare, men den här är kompletterad med mycket nya uppgifter.
Ska den här informationen gå ut i de fall där man inte behöver samtycke också, eller är det bara, ja, i de fall alltid. Alltid för alla register? Ja, ja, okej. Okay. Så är det. Det är liksom två helt olika skilda saker. Ja. Mm. Ja, alltså ska du hårdra det nu? Mm, så är det ju. Ja, men det, alltså det kommer ju inte gå. Nu hörde jag läste en artikel. Det fanns en som heter, eller finns, han finns fortfarande, Sör Öhman. Han har skrivit kommentaren till gamla personuppgiftslagen. Det var han som införde missbruksregeln. Så skrev han häromdagen det, att han tycker det här verkar snurren alltså. För då menar han, ska jag skicka... Även mejl inom organisationen. Skulle jag skicka ett mejl till någon där och säga Ulla är sjuk i receptionen, nu får Hasse kliva in där och jobba där. Då är det personuppgifter då alltså. Jag menar, det är alltså... Ja, inte så. Ja, men han skrev det så, han var så förundrad själv. Och det, han ändå lagstiftaren bakom PUL. Den gamla, vad som du undrar, det kommer ju aldrig fungera så. Nej. Men alltså allting i alla är ju nu, i och med att missbruksregeln, vilket var tokigt att den försvann. Alltså det är det, så är det. Ja. Det är bara, vi går igenom det här, så det här kommer ju naturligtvis... Vi har ju skyldighet att gå igenom det i alla fall. Ja. Kerstin Febba, två korta. Jag säger att ni några fotar. Och det får man absolut göra. Men ni kommer att få bilderna sen också. Och det andra, det är superbra om jag kan få hinna fram med micken. Nu när du släpper in frågor löpande. För då kan de som ser på video också höra vad frågan gäller. Tack. Vad sa du? Jag hörde inte vad jag sa. Det andra var om man ställer frågor. Så att man väntar så kan jag komma fram med micken. Så de som ser på länk också hör vad frågan gäller. Okej, bra. Ja... Det här kanske inte är så konstiga grejer i och för sig. Rätt till tillgång, det är att man ska ha rätt till att man ska ha rätt att vända sig till den som har samlat in uppgifterna för att se vad som finns där och tycka till om dem och ja sådant. Och där ska du ha rätt till rättelse om du tycker att det står fel och så. Och sen finns någonting som inte är rätt till radera, rätten till att bli bortglömd. Och den är ny och den trycker hon på väldigt hårt. Att där ska man alltså gå in och kunna se vad som finns. Och, att det, och det är främst avsett för oss myndigheter och andra som... lagrar uppgifterna ju alldeles för länge. Vi har dem ju kvar. Vi plockar inte bort dem. Och det kan jag ju säga, det är det stora syftet med, bredvid andra syften med GDPR, det är att det här missbruket med att spara personuppgifter under långa tider, det måste bort alltså. Man måste ha system, rent tekniska system och annat för att få bort de här uppgifterna. När de inte längre behövs. Och där är det tror jag är någonting man kommer att titta på om man ger sig ut på en inspektion från Datainspektionen. Då kommer det, den typen av frågor kommer då. För jag har ju läst den där GDPR deras kommentarer. Och där står det just det, att det är ett av de viktigaste. Jo, jag tänkte på det här med den som är ansvarig för att registrera då i ett företag på ett museum till exempel. Om man då slutar sin anställning, hur ska man gå tillväga då? Ja, är du kontaktperson och slutar? Det är du som sitter inne och registrerar en uppgift? Ja, precis. Ja, då är du nästa man eller kvinna. Den som personuppgiftsansvarig, det är ju myndigheten som sådan. Det är inte du som sitter och registrerar. Okay. Så du behöver inte vara orolig för den biten. Nej. Utan det är ju myndigheten, det är väl aldrig en enskild tjänsteman som får en repressalie att det händer någonting sånt. Okay. Tack. Sen har vi någonting då som heter rätt till begränsning av behandling, och det är också nytt, och det är det som det står där, att
man ska ha rätt till att begränsa. Man ska ha rätt att kunna gå in och titta vilka uppgifter har de om mig och tycka att nej, de där är ju alldeles mycket begränsade. Så mycket behöver de inte ha. Sen hur många som kommer att göra det, det vet jag inte. Men den rätten ska finnas i alla fall. Att kunna göra så, att titta på hur mycket de... Så det är lite små sådana nyheter. Nu finns det nyheter som är helt ny. Och det här är någonting som heter dataportabilitet. Och det är så att rätt att få ut uppgifter som lämnats i ett strukturellt, allmänt använt och maskinläsbart format och överföra dem till annan. Det ska förstås så att... De tog som exempel på något seminarium jag var, det är att om du samlar in en lista på Spotify-låtar som du vill lämna till någon, så ska du kunna be dem att få den överfört direkt till ett annat medium. Och jag tror ju inte att det kommer dyka upp så mycket här precis, va? Men det, tanken är så. Uppgifter som lämnats i strukturellt, allmänt, använt och maskinläsbart format ska kunna överföras till annan. Och det gäller bara de som har lämnat uppgifterna i ett avtal eller i en samtycke. Det här kommer kanske inte beröra er så mycket, men kan vara bra att känna till för en stor nyhet som har varit mycket diskuterad. Här står, har jag skrivit sist, så ska grundas på samtycke eller på ett avtal och behandlingen sker automatiserat. Nu kan jag lika gärna säga en här också. Det var, är så här faktiskt. Vilket man inte riktigt tänker på. Det är att det står i, jag tror nästan första paragrafen, att detta avser behandling som automatiserad och hela det där. Men även på manuella register som uppfyller någonting, vad det nu var. Och det där tog jag... För vi pratar ju hela tiden om att det bara handlar om register i datamediet. Men tanken med att man även skulle plocka in manuella register, det var den för länge sedan. Det var så att man försökte undvika PUL på den tiden och nu de kommande GDPR genom att göra manuella register, och det var inte avsikten. Därför har man plockat in den här lilla andra meningen, tror jag, i första artikeln. Och man kan säga så här, jag pratade med Datainspektionen om det här om dagen, och då säger de så här att de där manuella registerna, de ska vara sökbara genom två kriterier, och de vill nog helst egentligen inte. Den måste tydligen stå med, va? Men det, ärlighetens namn, så är det egentligen ingen som bryr sig om dem. Så är det faktiskt. De ska av en anledning bara stå där, va? Så att det aldrig är någon som kommer antasta dem att man har gjort några galenheter. Men vi får koncentrera oss på de här dataregistren. Men så, nu har jag i alla fall nämnt det. Jaha, då kommer det. Klockan är kvart i. Vi tar väl en liten paus vid två, eller? Här är något helt nytt. Som är inte så lätt att gå ganska mycket över mitt förstånd. Det heter Privacy by Design. Och det har mycket med den tekniska sidan att göra. Det ska alltså vid upphandlingar av IT-system så ska man redan då vid planeringen och utvecklingen av de här säkerställa krav, alltså i form av de här konsekvensanalyserna. Man ska ha krav på att det är uppgiftsminimering på någon automatisk väg. Och säkert ska ta hänsyn till renplanering, ställa till kraven.
Jag kan inte utveckla så jättemycket, men det alltså hör med tekniken att göra i stort sett. Alltså att innan dömet i maskinen, om man så säger, ska klara av de här sakerna. Alltså. Det finns några IT-människor här som kanske kan det där bättre än vad jag kan. Men så är det tänkt. Och sen så har ju då myndigheterna ska ha i MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, ska redan idag ha en dokumenterad säkerhetspolicy. Men där är helt nytt det här. Ja, så finns det ju någonting som heter konsekvensbedömning. Och den är då tänkt att man innan man sätter igång med databehandlingar så, så ska man bedöma konsekvenserna av handlandet. Och det är avsett för de det som har många känsliga uppgifter. Och jag vet inte om det i er verksamhet finns så mycket sådant. Och för dem är det obligatoriskt. Sen är det så att man är lite fundersam kring det här och lite undrar, kanske är det så för mig också, då vill Datainspektionen att man tar kontakt med dem för att gå igenom så att de får lägga sin syn på saken. Sen har vi då någonting som heter anmälan av personuppgiftsincident. Det är precis vad det står här. Inom 72 timmar till tillsynsmyndighet om det inte är osannolikt att någon kom till skada. Underrätta registrerad. Jag ska underrätta ansvarig direkt. Ja. Ni kan läsa själva där. Är det osannolikt att någon inte kommer till skada, då kan man hoppa över den där så att säga. Det ska vara så att det finns risk för att någon kommer till skada för att man ska anmäla det här. Och då är det dokumentationskrav på det där också. Sen har vi då syftet med GDPR. Det är ju då som ni ser här. Stärka den enskildes rätt och integritet och dataskydd blir en ledningsfråga, säkerhetsfrågorna viktiga och integritetsfrågorna uppmärksammade. Det är alltså PUL har ju funnits som sagt, men den har levt sitt eget lilla liv eller lite fördolda. Det verkar inte som det är några som egentligen, men jag då som jobbade faktiskt efter när jag var personuppgiftsombud, men i övrigt nu har GDPR kommit här och då har det en väldigt, då vet man den där människa vad detta är. Men det är alltså inte så väldigt, väldigt, väldigt många förändringar. Kan man PUL från början så har man bara bygga på lite grann. Sen har vi det här rätt att lämna in klagomål till en tillsynsmyndighet och att överklaga myndighetens beslut och rätt till skadestånd. Det är också en hel del nyheter som kommer. Men inte längre något straffansvar är inte, utan det är de här, och för myndigheter blir det naturligtvis inga stora summor, men för koncerner och annat så handlar det om 100 miljoner euro och sådana gigantiska summor. Men då vill det väl till att man totalt har missat alltihop där. Har man liksom gjort vad man har kunnat kan man säga, tror jag nog att man klarar sig ganska gott. Och det här kommer ju ta tid. Det är ju inte så att 25 maj är en dag då allt finns på plats. Och Datainspektionen har ju fullt upp. Och när man ringer dem ibland om olika små frågeställningar, och då är de ju också ambivalenta. Det finns ju ingen praxis på det här. Va? Det finns ju inga rättsfall än så länge om hur det kommer att tillämpas. Så att det är... Ja, det är lite på gungfly fortfarande. Jaha, nu är mina slut. Vi har tagit halva. Då tar vi paus nu, så tar vi de här andra grejerna sen då. Kerstin, hur lång paus tar vi då?
Vad sa du? Hur lång paus tänker du då? Ja, vi tar 10 minuter någonting, va? Är det lagom eller? Okej, okay. Till 5 i då.